Ska jag snacka med sparket den gången? Ja, jag kan det. Ja. Och så kan jag ta, kameran i vanlig ordning. Och vad är det här där för? Okay, let's go, nu startar vi. Vad är det för bryter som ligger där? Det antar att det är smudge sticks. Jag vet inte riktigt vad man ska göra med dem. Cleanse the area. Ja, men om vi typ ja, det är det här stället. Rensa hela. Men när ska man ta den då? Ja, det är ingen aning. Ja, jag kan. Det behöver inte man. Nu är det ju samma hus ju. Kan ni öppna dörren ändå eller? What? Jag lyckas komma in ändå. Ja, jag har det här går inte, jag lämnar crucifixen. Jag har ju inga flashlight så jag får ju bara följa efter. Ja, jag vill inte waste min, jag ska inte se något. Vänta, vad hette man? Michael Davis tror jag. Ja, Michael Davis. Michael Davis, are you here? Han blockar dörren. Michael Davis, give me a footprint. Nej, det är inte handprint, I mean. Can you talk with us? Wow! Och nej, men fan, det är alltid den där jävla fläkten, alltså. Holy shit. Oh my god. Den skrämmer mer än själva spöket, alltså. Jävlar. Michael Davis, give us a sign. Talk with me. Michael Davis, oh, jag har print på till väggen. What? Ja. Okej, okay, print, easy. Fingerprints. Noise. Jag vet inte vad jag ska lägga... Jag hittar en bra plats att lägga kameran på. Kill us, please. Yeah. Nej! Michael Davis, kill me! Fattar om han skulle bara direkt så halshugga dig till myxan liksom. Fuck då, helvete. Talk with me. Det var nothing detected. Michael, give us a sign on the EMF. Det är lampan här. Där. Talk with me, Michael. Speak with me. Hopp. Ja, blinkar det. Han skriver något i boken. Fan är boken? Han har gjort utmätare någonstans, Fredrik. Nej. Oj, jag hade... Ta bild på! Jag tror han försvann. Okej. Han låter fan, det fan bra kittlade i rumpan alltså. Jag såg skuggan också. Holy shit. Är det inte det? Åh, jag fick tics i benet av det där. Åh, vad obehagligt. Hela mitt lår bara hoppa till. Vänta, är inte den låst eller? Jag kommer inte ut. Vänta, jag ska se. Åh, nej. Vart är andra utsidan? Okej. Okej, ska vi ta en liten paus eller? Alla sanity. Jag ska kolla kameran. Alltså alla sanity måste ju gått ner efter... Oh, jag kollar den här piken här. Okej, Jakob är ganska högt på den. Jävlar, jag kan gå själv. jag som inte ens har någon lampa är ändå hög. Högst. Ja, ska jag ta den här cleanse-grejen? Eller den här burrito-grejen? Okej, jag håller i. Åh, nu blinkar här. Jag går in igen. Fredrik, det blinkar. Den här lampan blinkar. Okej. Okay. Se till om ni hör spöket igen, då lägger ut mina burrito. Ja. Yeah. Burrito. Han blinkar som fan, här inne. Okej. Okay. Här. Michael, do you want a burrito? Det blinkar fortfarande här inne? Nej. Vi går och kolla boken igen. Vi går, kolla boken. Ja, boken. Ja, jag kollade den precis, det var inget. Okay. Are you angry with us, Michael Davis? Ja. Oh. Två gånger nu när jag har sagt det så har han gjort exakt samma sak. Do you want to hurt us? Do you want us to go, Michael Davis? Jag tyckte jag hörde han prata nyss. What? Do you want to kill Jacob? Nej. Åh! Han är blinkade! Jaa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 a
Han vet vem du är liksom. Ja, han vet. Det där var ju bevis på att han vet. Jag går upp på avvåningen så säger du det, vänta. Do you wanna be friend with us, Michael Davis? Okej, okay, oh, det blinkar! Oh shit! Säg det nu, jag är på avvåningen. Säg vad? Att jag frågar om jag vill skydda Jakob. You want to you kill want to, Jacob? You want to date... do you want to date Jacob? Nej, det är inte det. Det är bara att ha date. Du var inte date Jake och så ser man att det spammar jättesnabbt lamporna. Oh, would you like a burrito, Mr. Michael Davis? With or without onion? Onion. Pineapple on pizza or not, Michael Davis? I like Hawaii, Michael Davis. Han bara instakillar mig. Du klänser rummet med min burrito! Jag går bara runt med den handen. Ska du mata honom eller? Kolla! Hur klänser rummet med burrito? Var någon som stänger ytterdörren? Nej. Ytterdörren stänger. Det är låst! Det är låst! Oh my god, fuck, jag springer ifrån mig. Jag är död, jag är död. Ta kort! Men var kom han? Han kommer, vart är han? Han tog mig! Där, ta kort! Här, ta kort, fort! Det är slut. Han dog! Varför tar han mig? Han har ju någonting emot mig. Har vi någon evidens? Vi har fingerprint system. Men vi fick en bild, kan man inte använda den? Nej, men det är bara objektiv. Kom. Ja, just det. Vi måste vara flera här innan, annars blir vi instackade. Jag kommer förlora ännu mer pengar för att jag dog. Give me a sign, Davis. Talk with me, Michael Davis. Det blinkar in i valsrummet. Med boken. Det blinkar en gång. Han är jättearg där. Vi drar dit. Michael Davis. Are you angry? Are you mad? Write in the book, Michael Davis. Han är alla som tittar. Jag är ganska säker på att det inte är Spirit Box, för att han sa inte skit med honom. Försök få honom att höger klick så låter han. Och så ska du försöka få honom att prata. Hur får honom att prata? Snacka med honom. Michael Davis, speak to me. Oh, jävla direkt! Nej, det är han satt på radion. Ja. Så han gjorde det ändå tydligare att han ville dejta jag. Eller vad fan, jag vet inte använda den här. Han kommer ju bara såhär, I wanna date you. Här! Jakob, vi går in här. Michael Davis, you want to fuck me? Jag går in i nästa. Michael Davis, do you think I'm thick? Michael you Davis, lie. Do you like... Tog mig på rumpan, tog mig på rumpan! Hjälp, vart är den? Jag kan se någonting. Michael Davis, do you want us to go? Ja, han låste dörren tror jag. Åh nej, fick lamporna. Någon av oss kommer dö. Vi var beredd med foto. Ut! Det är låst! Döda inte mig! Spräng! Michael Davis, don't kill me! Don't choose me, man! Michael Davis, I can suck you! I'll give you a date, the date you want! Han tar mig! Han sa hej, vad tog han? Nej, han tog mig. Okej, är det Fredrik? Jag tror jag gittar. Fuck det där. Nej men Jakob, vad gör du? Nej, vad ska du gå för? Vi måste ju... Jag kan åka iväg med bilen. Vi har ju inget bevis alls. Jo, jag har ju tagit foto. Det är inget bevis. Men vi kommer förlora allt annars. Två är döda, vi borde fan. Jag hörde han gånges. Är det någon? Han sa hej till mig! Nej, det var när Fredrik dog. Så han bara... Nej. han sa hej till mig. Nej. Han dödade Fredrik och sa hej till Jakob.
Ja, hon whisperar i mitt öra typ. Men jag hörde också det, Jakob. Det var för att Fredrik dog. Men jag har kollat på alla våra pikar där. Helvete. Kolla min insanity. 15%, nice. Det enda vi har är fingerprints. Mm. Det är inte jättemycket att gå på. Men EMF level 5 då? Jag har inte den. Jag har bara ficklamp den här UV-mätaren. Den ska jag gå in och kolla om man har skrivit något i boken? Jag var där och kollade precis innan jag gick ut. Vi kollar om de har EMF-en. Jag vet inte fan vad jag ska lyssna på. Fan är. Men vad som helst, alltså bara säg något så länge han säger någonting. Jag tar ficklampan. Åh, nice. Ändå varför, nu blev det mer läskigt när jag är med Jakob. Han är ju kär i Jakob. Han vill ju, det bara ska vara han och Jakob kvar liksom. Han kommer ju whispera såhär, tjena kexet, typ såhär, helt random. Men bajsa på mig. Ska vi bara göra en ren chansning eller? Ja. Okej, vi säger att EMF-läppet... Men kanske man får mindre om man gissar fel. Får man det? Jag tror inte vi bara får pengar för objektiv 1. Sorry? Ja. Ja, att gissa rätt är ju objektiv 1 ju. Ja. Men om vi gissar fel så kommer vi, alltså vi kommer inte förlora pengar. Nej, exakt. Nej, men då så. Han har inte gjort ghostwriting, ingen ghost orb, ingen ghost. Det måste ju vara... Jag kan tänka mig typ EMF-level. Ja, precis. Och freezing. Fan, det andra är svårt ju. Okej, Jakob, nu kör vi. Fucking go, dude. Har du crucifixen eller? Ja, i handen, ser du inte? Ja, jag går då. Ja, du är ensam. Hej då. Bitch. Nej! Du kastade ner den. Do you want us to go, Michael Davis? Oh, det är så. Crucifix, han måste. Ja, kom nära. Oh, lamporna. Oh, lamporna är galna. Ja, crucifix i handen. Håll dig nära mig, Robban. Var är du? Ja, vi är i dig. Så still bara. Stå still! Ta Robban! Han tog mig. Ah, fuck, han är ju precis här! Joink. Du, jag gittar, fuck det där. Ja, jo, jag går ut. Men chansa på att det är den här... som man är skyddad från crucifix. Ja, Banshee. Ja, fan, jag borde ställt mig först, du. 0%. Okej. 0%. Och så går det till vid dörren här, till de här knapparna här, typ. Så... Ja. Vad var det då? Jag fick 30! Polt. Nej, det var Poltergeist. Vem var det? Vem var... Hur fan, vem är det? Jag vet inte vad det är. Poltergeist? What the fuck?